Då var det dags för ett helkroppspass med mig, Frida. Hitta in i rörelsen, kraften, ordentligt ner i höger fot också. Vi hittar rakt fram. Andra sidan. Hela tiden så känner att du har kontakt i sätet. Riktigt bra. Det här har vi, hörni. Starkt jobbat. Där, ja. Sekunder kvar. Lyfter upp. Så stark. 45 grader andra sidan. Mata på tempo. Dubbel. I fingrarna. Kommer ner. Hela tiden kontakt med sätet. Bra jobbat. Håll i nu. Stort tack för att du var med mig. Riktigt, riktigt bra jobbat. Hoppas att vi ses igen.